400 meter P02 med Tom och Anton. Första löparen är nu inne på upploppet och har 100 meter kvar att löpa. Startpoint är 02, startlinjen. Det går snabbt ända in i mål. Alla killar som ringer 400 meter från kyrkskolan. Anton Wetterqvist, 1.18.07. Andra plats från Svalesskolan, Viktor Axelsson, 1.17.24. Och på första plats med 1.14.24 från Stockholmsskolan, Tom Rannegård. Going on.